ska vi se va? Köpte ett askfat.
Han kom in till tobakshandlaren och så säger så här: jag skulle vilja köpa ett litet askfat. Ja. Så säger svara tobakshandlaren med, ja, och så är lite nonchalant: jaså, på så sätt. 4,40 skulle detta kosta i alla fall. Och den lilla mannen drog upp en femma ur sin slitna ficka och överräckte den här femman. Och fick sin växel tillbaka, så frågade handlaren: ska vi slå in detta papper också? Ja, tack, sa den mannen då. Och han blev så glad så han jublade ut. Kan... Jag kan flera roliga. Fint. Du har ju antecknat dessa roliga historier, ja, du. Du kan nog också blanda, vet du, en busschaufför som körde med på lokalbanan uppe i Stockholm, va. Och säger: här finns det inte någon plats alls för er. Ni får faktiskt vara vänliga och stiga av. Ja, men du ser väl att det finns gott om platser uppe i andra våningen då, va? Ja, jag kan många. Den kan jag inte alls se, säger han då. Nej. Och sen så kastar han fullt med bananskal efter honom nu på gatan. Så kommer en ordningsman då, alltså polis. Ja. Och kastar tillbaka detta i bussen. Såna roliga, du kan ju massa såna roliga. Ja, ja, men okej, vi hörs av. Har du strutfut? Va? Du har en sån här, har du trombon hemma? Nej. Jäklar. Sture Golf. Ture Wolf. Alltså Ture. Ture Wolf. W. Ja. L. A. L. O. L. L. O. V. Ja. Ja. Ture Blov. Ja. Ja. Okej. Hör ni? Hör ni? Ja, jag hör det fint. Har du några stegar hemma som du kan ta med dig, tror jag? Nej. Jag har bara haft två stycken små korta stegar. Har du möjlighet att låna det på någon ställe? För det lägger vi i bagagerummet i bussen, va? Nej, det är nog bara inte. Nej, vi har bara två stycken korta stegar, bara med ett steg på varje steg, va? Jaha. För att vi ska försöka få fixa till en scengrej där, ser du. Ja, ja. Då satt jag just och tänkte på att eftersom du sjunger de väldigt fina privata restaurangvisorna, va? Ja, ja. Så har vi en grej ihop med stegar, nämligen.